kapitel 23 är frågan. Ge exempel på två tal som gör att beräkningen stämmer. Du kan tänka på två konton. Tänk på det här, positivt tal och negativt tal. Vi skulle ha 2000. Så om jag har 3000 här. Som jag har 3000 här. Och jag har negativ 100 000 där. Inte 100 000, jag menar 1000. Så har jag 2000. Här, jag har skrivit eller klistrat in 4 stycken så att vi kan ge 4 exempel. Till exempel 8000 där. Och här är negativ 6000. Så har jag fortfarande 2000. Sen om jag har 2100 där. Jag har negativ 100 där. Så jag har fortfarande 2000. Om jag har 100 000 där. Jag har 100 000. 90 000. 98 000 menade jag. 98 000, så har jag 2000 fortfarande. Så det beror på. Det är jättemånga lösningar. Oändligt många lösningar. När den är tvärtom så har jag. Jag kan göra den här nu då. 1000 istället. Och negativ 3000. Och här är det 6000 istället. Och det här är negativ 8000. Och här är det 100 istället. Här är det negativ 2100 istället. Här är 98000. Och här är negativ 100000. Som sagt, det är oändligt många lösningar. Här är det negativ och negativ, så har jag och negativ 2000, så har jag negativ, det enklaste är negativ 1000 och negativ 1000. Då får jag redan negativ 2000 eller negativ 1500 och negativ 500 eller negativ 900 och negativ 1100. Så här negativ 100, om du vill. Negativ 1900. Det är också 2000. Så oändligt många också. Lösningar. Okej. Okay. Så. So.